Jag går till toaletten. Jag går till badrummet. Jag går till sovrummet. Jag går till vardagsrummet. Jag går till matsalen. Jag går till tvättstugan. Jag går till köket. Jag går till garderoben. Jag går till balkongen. Jag går till källaren. Jag öppnar dörren. Jag stänger dörren. Jag öppnar locket. Jag stänger locket på tandkrämen. Jag öppnar flaskan. Jag stänger flaskan. Jag öppnar gardinerna. Jag stänger gardinerna. Jag drar upp persiennerna. Jag drar för persiennerna. Jag öppnar fönstret. Jag stänger fönstret. Jag öppnar kylskåpet. Jag stänger kylskåpet. Jag öppnar mikron. Jag stänger mikron. Jag öppnar ugnen. Jag stänger ugnen. Jag öppnar kökskåpet. Jag stänger kökskåpet. Jag öppnar diskmaskinen. Jag stänger diskmaskinen. Jag öppnar tvättmaskinen. Flickan stänger tvättmaskinen. Jag går till garaget. Jag öppnar garaget. Jag stänger garaget. Jag öppnar lådan. Jag stänger lådan. Jag öppnar baklucka. Jag stänger baklucka. Jag öppnar motorhuven. Jag stänger motorhuven. Jag öppnar toalettlocket. Jag stänger toalettlocket. Jag går ut ur toaletten. Jag går ut ur badrummet. Jag tänder lampan. Jag släcker lampan. Jag sätter på mikron. Jag stänger av mikron. Jag sätter på ugnen. Jag stänger av ugnen. Jag sätter på spisen. Jag stänger av spisen. Jag sätter på diskmaskinen. Jag stänger av diskmaskinen. Jag sätter på vattnet. Jag stänger av vattnet. Jag sätter på tvättmaskinen. Jag stänger av tvättmaskinen. Jag sätter på tv. Jag stänger av tv. Jag klär på mig. Jag klär av mig. Jag tar en kaka. Jag tar av mig skorna. Jag klär på mig pyjamasen. Jag tar på mig bältet. Jag tar på mig tröjan. Hon lägger boken på bordet. Hon ställer boken i bokhyllan. Han ställer koppen på bordet. Boken ligger på bordet. Glaset står på bordet. Tallriken står på bordet. Jag går in i köket. Jag tar på mig förklädet. Jag öppnar kylskåpet. Jag tar ut mjölken från kylskåpet. Jag tar av mig tekitteln. Jag ställer mjölken på bordet. Jag tar ut maten. Jag öppnar mikron. Jag lägger maten i mikron. Jag ställer maten på mikron. Jag stänger mikron. Jag sätter på mikron. Jag stänger av mikron. Jag ställer maten på bordet. Jag öppnar diskmaskinen. Jag sätter in disken i diskmaskinen. Jag stänger diskmaskinen. Jag sätter på diskmaskinen. Jag stänger av diskmaskinen. Jag tar ut disken. Jag ställer tallrikarna i kökskåpet. Jag diskar koppen. Jag ställer koppen på bordet. Hon går ut ur köket. Jag går till köket för att sätta på diskmaskinen. Jag öppnar dörren för att gå in i köket. Jag går in i köket för att tända lampan. Jag öppnar kylskåpet för att ta ut maten. Jag öppnar mikron för att sätta in maten i mikron. Jag öppnar mikron för att ta ut maten. Jag tar ut maten för att ställa den på bordet. Jag sätter på diskmaskinen för att diska. Jag sätter på vattnet för att diska koppen. Jag stänger av vattnet för att stoppa vattnet. Jag öppnar dörren för att gå ut ur köket. Jag går till garderoben för att ta på mig jackan. Jag går in i badrummet. Jag går ut ur badrummet. Jag går till badrummet för att bada. Jag sätter på ventilationssystemet. Jag tar på mig tofflorna. Jag tvättar händerna och ansiktet. Jag borstar tänderna. Jag borstar håret. Jag klipper naglarna. Jag tar ett bad. Jag tar en dusch. Jag torkar håret. Dag elva. Var snäll och gå till köket. Öppna dörren. Stäng dörren. Tänd lampan. Släck lampan. Ta på dig förklädet. Ta av dig förklädet. Öppna kylskåpet. Stäng kylskåpet. Ta ut maten. Lägg salladen i kylskåpet. Sätt på spisen. Stäng av spisen. Sätt på ugnen. Stäng av ugnen. Sätt på varmvattnet. Stäng av kallvattnet. Gå in i köket. Gå ut ur köket. Jag går till badrummet. Vem går till badrummet? Han går till badrummet. Vem öppnar dörren? Vem går in i köket? Vem tar på tofflorna? Vem tänder lampan? Vem stänger av TV? Vem sätter på diskmaskinen? Vem tvättar händerna och ansiktet? Han tvättar sina händer och sitt ansikte. Vem borstar tänderna? Han borstar sina tänder. Jag borstar mina tänder. Du borstar dina tänder. Vem klipper naglarna? Jag klipper mina naglar. Han klipper sina naglar. Vem rakar sig? Jag rakar mig. Jag rakar dig. Du rakar mig. Du rakar ditt skägg och din mustasch. Vem rakar skägget och mustaschen? Han rakar sitt skägg och sin mustasch. Dag 13. Jag tvättar mina händer med tvål. Jag borstar mina tänder med en tandborste. Tvätta dina händer med tvål. Jag klipper mina naglar med en nagelklippare. Jag torkar hår med en hårtork. Jag borstar mitt hår med en hårborste. Jag torkar mitt hår med en handduk. Han tvättar sina händer och ansikte. Jag tvättar mina händer och ansikte. Dag 14. Vem är den här tjejen? Mormor, det här är min flickvän. Kommer du ihåg att jag berättade? Om henne. Hon är en affärskvinna eller hur? Ja, det stämmer. Hon är mycket rik och vacker. Varifrån kommer hon? Hon är från Gaziantep. Oj, så långt borta. Vad gör du i staden? Hon är på rundtur i staden. Vad är hennes telefonnummer? Hennes telefonnummer är 999 888. Hur gammal är hon? Hon är 22 år gammal. Jag glömmer ofta. Vad är min mobil? Din mobil är i din väska. Vad är min väska? Den är på banken. Vem är du då? Jag är ditt barnbarn. Vad gör du här då? Jag borstar mina tänder. Jag skojar bara. Hon ler. Du är smart. Vad är vi då? Vi är i parken. Jag är i parken. Vad är klockan? Klockan är fem på eftermiddagen. Det är varmt idag. Ska vi gå och köpa glass?